Borgvattnets spökpressgård ligger i Jämtland och anses vara det mest kända spökstället i hela Sverige. Jag tror att de allra flesta människor har hört talas om pressgården och att det pågår paranormala fenomen där. Om man tittar tillbaka i historien så byggdes pressgården i slutet av 1870-talet. Det finns många präster som bott i huset, som till exempel Erik Brännholm och Erik Lindgren, som även var den sista prästen som bodde i huset. Det är egentligen under Erik Lindgrens sista år i slutet på 1940-talet som börjar hända mystiska saker i pressgården. Spökerierna blir då omtalade i rikspressen och Borgvattnet hamnar då på kartan som en plats där oförklarliga fenomen inträffar. Men även innan dess så har oförklarliga fenomen inträffat. Det sägs till exempel att en flicka skulle sova över i spökhuset en natt och efter att hon har somnat så vaknar hon senare på natten och känner sig iakttagen. Hon tittade då upp från sin säng och såg tre gamla damer sitta i en soffa gråtandes. En annan känd historia är att Erik Lindgren, som bodde i pressgården, blev utkastad ur gungstolen flera gånger då han försökte sitta i denna. Det finns ytterligare en historia där det påstås att man inte kan ta en bild på fotografiet av pojken i det blå rummet. Anledningen till detta är att de flesta som tar kort där vanligtvis får deras bilder ofokuserade eller att det helt enkelt inte går att få fram ett foto. Det finns också en teori om att en piga på gården blev med barn och i panik begravde barnet vid husknuten efter födseln. Det är oerhört svårt att få fram fakta om detta verkligen har hänt. Det sägs också att prästen Per Hedlund tog hem sin fru från bårhuset efter hennes död och att den nu vandrar i huset. När jag växte upp i slutet på 1980-talet så kom jag ihåg att prästgården då delade ut diplom till de som vågade sova över i huset en natt. Huset ansågs då vara Sveriges mest hemsökta hus. Finns det då någon sanning i detta? Är huset hemsökt? Existerar paranormala fenomen där? Eller är huset hypat och byggt på en myt för att locka nyfikna människor? Paranoa bestämde oss för att undersöka Sveriges mest påstådda hemsökta hus för att ta reda på sanningen. Vi hade inte ens påbörjat vår undersökning då saker och ting började hända. När vi skulle sätta upp våra webbkameror på övervåningen så slog en dörr igen med full kraft så att en stol föll till marken. Detta hände två gånger inom en viss tid. Tyvärr så hade vi inte lyckats få upp vår utrustning, men vi fångade händelsen på ljud som ni kommer få höra senare. Det ni kommer få se nu i början är när vi är på bottenvåningen och diskuterar dessa händelser. Sofia hade precis startat kameran och det är hon som säger så, men strax därefter så hör en annan kvinnoröst som säger Lucy. Det låter inte som Sofia då denna röst är mycket ljusare. Så. Det är så. Vi är tillbaka igen. Så. Det är så. Vi är tillbaka igen. Så. Det är så. Vi är tillbaka igen. Ja, det står rekord där. Alltså det är helt sjukt. Alltså, jag blev så oerhört imponerad. Jag trodde faktiskt att det här stället, Borgvattnet, att det var ett ställe som var väldigt känt för spöken.
Vi kallar inte saker till spöken, vi kallar det paranormala fenomen. Förvisso ingår ju spökena där. Men jag tror det inte är min vildaste fantasi att Borgvatten skulle vara så aktivt. Ja. Jag tror inte det. Jag kan erkänna rakt av. Jag skulle säga att det blir religiös. Men det händer saker och ting här som får mig att verkligen fundera på. Alltså det är så pass bra. Efter Aalborgen så tror jag inte det skulle kunna bli så mycket bättre. Men det är, alltså dörren så slår igen två gånger. Alltså det finns så mycket grejer. Alltså. Du blinkar när du pratar om dörren. Ja, jag vet. Och varför blinkar för? Kan du lysa upp det rött en gång till? Vi har sett det 3-4 gånger. Det var jättebra jobbat. Om vi får ett rött en gång till. Titta. Det är helt sjukt. Det är fantastiskt. Tack så jättemycket. Vi måste tacka. Det är det vi gör nu. För att det absolut. Här, ja, jag tackar. Det här är jättefina. Tack och bock. Ja, det är fantastisk respons. Titta. Tack så mycket. Titta. Finns det möjlighet? Alltså du kan prata hela tiden med oss. Ja, jag förstår att du blir lite exalterad. Vi blir likadana. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Vi kommunicerar. Och det kan låta konstigt att vi kommunicerar med en massa blinkande lampor. Men förhoppningsvis kanske du kan säga någonting också. Var det ni som talade genom SPL-van tidigare på övervåningen? Var det ni? Om det var ni som talade på övervåningen genom våran svarta maskin där, kan du lysa upp det rött då om det var ni? Var det ni som stängde dörren också? Nej, helt fantastiskt. Och om det var ni som stängde dörren, kan du lysa upp det rött också? Slog ni igen dörren på grund att ni ville att stänga dörren? Lysa upp på rött. Ge mig färg på den. Det är fantastiskt. Alltså vi har fått bekräftelse på alla våra frågor nu. Ja, det hugger hela tiden. Det finns ingenting. Alltså det finns, ja det här, den enda grejen. Om ni har filmen här. Det är enda, jag vet inte om den ger utslag. Den står alltså typ 1,5 meter ifrån. 2 meter, ja. Jag ställer bort den, jag gör så här. Jag ska bara för helt allvarligt. Jag ställer bort den. Nu står den här borta. Här finns det inte en chans att den kan ge några utslag. Det är uppe på rött. Ja, det är upp. Vi får se, nu har vi ställt den ungefär 7 meter ifrån. Filma där. Den står där borta, ja, här fönstret. Och då vill vi tillägga att i normala fall får vi inte ens utslag på REM-podden. Och den brukar heller inte påverka våra grejer. Men nu har vi ställt den väldigt långt ifrån. Så att, ja. Nu är den där ensam. Kan du ta på lampan? Kan du lysa upp lampan? Titta. Fantastiskt. Kan du lysa upp det rött? Lysa upp det till rött. Kan du få honom att lysa ända till rött igen? Sista gången. Om du lyser upp till rött en sista gång så går vi ut från det här rummet. Vi kommer tacka er hela kvällen, men det här, vi behöver rött en gång till. Ta i allt du kan. Sista gången. Lys upp till rött. Kanske inte vill att vi ska gå. Så kan det också vara. Mm. Vi kommer givetvis vara här nere fler gånger under natten. Alltså, nu står den så långt bort. Det finns inte en chans. Nej. Vill du att vi ska stanna kvar här? Det var trevligt med lite sällskap. Är det okej att vi är här? Kanske skulle vi att vi satt här nere hela kvällen och surrar. Det kanske är jättemysigt. Kanske aldrig kommer härifrån. Hotel California. Det är första rummet. Titta. Lys upp på rött en sista gång då. Vi vore jättetacksamma om du kom på rött en gång till. Det var min fot. Det är bra allt att säga. Vi är jätteimponerade så. Jag vill säga att om du lyser upp det på rött så stannar vi kvar här en liten stund till. Och pratar lite mer. Om du tyckte att det var mysigt att vi var här. Nästan. Tre lampor där va? Alltså, Kruseberg får vi nästan ingenting. Jag tror att vi fick, ja i början fick vi någonting. Men alltså här. Det var ju naturliga grejer. Ja, visst. Det här, vi har ju alltså gjort
Vi tillägger igen, vi har gjort EMF-svep över hela huset. Ja, finns inget EMF-uttag. Jag har gått alla eluttag, alla kablar i taket och kollat och dragit. Jag har gått och dragit EMF-mätaren längs den här spetsfrekvensen. Ja, precis. Vi har dragit det jävligt noga. Ja. Det finns inga EMF-utslag under hela tiden vi har varit här. Och nu när vi börjar undersöka så spårar det ur. Vilket vi är oerhört tacksamma för. Ja, såklart, det är helt fantastiskt. Jättebra jobbat, jättebra jobbat. Nej, men vi kanske ska gå vidare i huset och... Ska blinka upp en gång och säga hej då, så ses vi om en stund igen. Hej då! Vi kommer ju tillbaka. Ja. Kör en EDI-grej här och kolla om vi kan få temperatur och lite andra saker. Men kameran är ju filma ju. Mm. Så att vi går vidare. Mm. Tack så jättemycket. Ja. Tack så jättemycket. Och som sagt, jag får gå härifrån nu. För gärna välta den. Rött. Var det rätt? Ja. Så får du välta den. Välta den hur mycket. Du får göra vad du vill. Ja, precis. Slå ner den i golvet. Vi förstår att du har mycket energi. Bra jobbat. Köket. Finns det någonting där? Ska vi gå in där? Vad tycker ni? Jag tycker vi går direkt för trappan, va? Ja. Och trappan är ju... Återigen, nu pratar vi om IVPs med videokamers mikrofon. Yep. Nu gäller det att vi ger lite tid här nu. Vi ställer frågor. Att vi ger 15-20 sekunder att de kan svara. Finns det någonting här som vi kommunicerar? Jag kan stänga av mig då. Hallå? Finns det någon präst här? Jag behöver hjälp. Kan du komma och hjälpa mig? Hur sa du då? Eller, någon som rör sig? Jag tyckte jag hörde ett ljud. Ja. Finns det några barn kvar här? Jag har sagt, lyssna med öronen. När ni ställer frågan, lyssna med öronen. Och rör, om du gör något ljud eller någonting, säg det att det var jag som kliar med. Det är jag som går eller någonting. Ja. Precis, jätteviktigt. Men, och som sagt, prata vanlig ton. Ja. Så är det här okej? Lagom. Ton. Ja, absolut. Ja, jag trodde du kollade på någonting i taket. Ja, absolut. Det är jag som... Hallå! Det låter där uppe. Fotsteg. Ja, jag hörde också. Det låter där uppe. Fotsteg. Ja, jag hörde också. Kan någon komma ner för trappan? Kom och möt oss. Kan du slå igen en dörr där uppe? Är du som lät, va? Ja, det var jag som lät. Ja, förlåt. Ja. Jag vet inte vad han fick. Igen. Kan ni göra något ljud där uppifrån? Knappljud. Finns det något... Finns det någon präst kvar här i herrgården? Eller prästgården?
Kan du komma och hjälpa mig? Jag behöver hjälpa dig. Jag står på bottenvåningen. Kan du komma ner hit? Jag så ramar lite grann. Finns gråterskorna kvar här uppe? Är det i mätaren som sagt, den känner jag av vibrationer. Ja, nu kanske inte gör så här. Men EMF, temperatur, allt möjligt känner jag av. Så att den är också väldigt bra att göra med när man undersöker paranormalfenomen. Det är ganska kallt där. Det är lite som Skärbergs lantan, eller 15 grader. Lite varmt. Ja, fast det är ju... Inte just här, det här är faktiskt 15 grader. Ja. Vi hade det i värmerummet, hade vi det. Inte övrigt. Ja, precis. Ja, precis. Hade det. Uff. Hallå? Har vi någon med oss här nu? Sprita fötterna. Mm. Har vi någon här med oss i trappan nu? Här har jag vibrationerna. Även röst. Finns det någon som kan komma ner från trappan här nu? Kom och prata med oss. Kan du komma ner från trappan? Hallå? Är någon som kan knacka efter mig då? Gjorde du hela knackningen? Knacka efter mig! Eller slutför. Knak. Mm. Och som lutar mot pelarna. Kan det få temperaturen att sjunka? Jag står på 15,8 nu. Kan det få temperaturen att sjunka? Som lät innan dess var jag. Vi fortsätter upp. Mm. Som sagt, det är väldigt mörkt så man ser inte speciellt mycket. Jag ser på Sofia ser mer än vad vi gör. Jag ser ju skärmen då, fast jag har ingen aning om att det är ute i fötterna, fast det känns som att det är liksom löst. Hade vi en dörr så gick jag igen. Knapp om den dörren. Nu har vi ställt en fåtölj där som är betydligt tyngre än dörren. Eller stolen, lilla stolen som står där. Ställ den här, när står stadigt nu. Mm. Ja, vi kan berätta så här. Sofia, som filmar nu, hon stod här någonstans.
Elisabeth. Vad visar? Och jag kom från det rummet här. Och jag stod alltså här och filmade. Ja. Med ganska precis den här vinkeln, lutad med axeln mot dörrposten. Ja, in i nästa rum. Och då kan man ju, om man vänder sig på sig, så kan man ju se att det är ju en bit från där jag stod. Ja, du stod till nästa dörr. Du stod här. Ja, och jag gick förbi dig. Nej, jag stod i maxen mot de här. Ja. Precis här. Och Tobias, sätter du dig i soffan där du satt? Tobias satt alltså soffan rakt fram. Och jag gick förbi här. Det var inga konstigheter överhuvudtaget. Den fåtöljen stod inte där, utan var en annan stol som stod där. Den har stått, vi har inte rört någonting. Utan den har stått säkert från igår kanske. Jag har ingen aning. Jag gick förbi, helt vanligt, så här. Gick jag till Tobias. Jag tänkte att jag skulle prata om var vi skulle sätta upp kameran någonstans. Jag kommer ungefär, här kanske. Vad tror du, Tobias? Här, lite meter lite höger. Ja, och så, här någonstans. Och så fram en bit till mot mig. Så här står det. Här. Och jag hör någonting som rasar bakom mig. Och jag tittar bakåt. Och ser att stolen ligger ner på golvet. Först och främst tänkte jag så här att Sofia drog igen dörren för att de ville filma. Ville vara i fred. Det var min första tanke. Medan jag stod en meter från dörren och trodde att ni stängde dörren för att antingen låta mig filma i fred eller för att ni skulle filma precis, i fred. Precis. Så jag reagerade ju inte på att dörren drog igen, utan jag trodde att det var Tobias. För jag hörde att du var en bit bort. Det hörde jag ju, så jag trodde att det var Tobias. Så att du stod i dörren och klappade igen den. Ja. Så jag satt här. Tobias satt i fotullen här. Ja. Och... Här kommer något väldigt intressant. Jag håller precis på att prata om dörren som slog igen sig själv tidigare under dagen då något plötsligt händer. Håll koll på EDI-plusmätaren som står stadigt på fåtöljen bakom mig. Det som är intressant är att vi pratar om skor. Jag pratar inte om skor, jag pratar egentligen om var ska vi sätta kameran någonstans. Och jag kom fram hit då till Tobias och så hör jag någonting som smäller till bakom mig. Och jag hittar till Tobias och så hör jag någonting som smäller till bakom mig. Och jag hittar till Tobias och så hör jag någonting som smäller till bakom mig. Oj jävlar. Säg att du fick med det där. Ja, jag fick med det där. Fast du hamnade mitt i, den bara ramlade ner. Det kom bara att jag sa det, putta ner den. Du bara hörde att det rasade bakom det. Precis då så ser jag hur den här mätaren faller. Jag pratar om, kommer du ihåg jag pratar om att den står stadigt? Den bara ramlade. Den står stadigt, den flög ganska långt. Den flög ganska bra, men den bara rasade ner för där precis när du såg och prata. Fan, jag ser inte ens vad den är. Den är... Där. Fan, jag avstängd också. Är det bara jag som har hög puls eller? Nej, jag fick hög puls. Ska du känna på min eller? Just här också. Just där. Helt sjukt. Du, det är kallt här. Känn här. Här. Det är kallt här. Här, där du står här. Känn här. Jävlar, det är kallt här. Här. Känner du? Ja, jag känner. Känner du? Här. Ja, här. Här, det är kallt. Jag får rysningar i hela kroppen. Alltså, förstår ni nu? Alltså, två gånger en stol... Vält omkull, dörren har smält igen och stängts. Nu flyger EDI-mätaren bort från... Jag fick med det, tyvärr hade jag Joel mitt i skärmen. Jag har med när EDI-mätaren bara faller. Ja, det gör det i alla fall. Joel ställer upp den stabilt på... Den flyger ganska långt ut här. Den ramlar ner för den där kanten. Här så ramlar jämt och ständigt. Nu ska vi göra så här då. Gör så här. Vi lägger den så här. Kolla nu. Nu lägger vi så här. Den ligger helt platt. Får vi se. Du tittar på mig. Tänk på att kameran bakom. Vi vill filma allt. Tobias. Ja, hitåt eller dit. Häråt, däråt. Häråt, däråt. Inga folk i bilden. Finns det någonting här inne som vi kommunicerar som inte vill att vi ska vara här? Kan du putta ner den där grejen som ligger på soffan där, eller fåtöljen?
Kan du putta ner den? Eller är du för feg för att göra det? Det är bara när vi inte tittar på. Kan du stänga dörren? Stäng dörren åt oss. Du behöver inte stänga den dörren. Du kan stänga vilken dörr som helst. Det är som låter. Va? Det är jag som låter. Okej. Okay. Men alltså, den stod. Alltså, jag har ju passerat den flera gånger. Ja. Den står ju stad som helst. Och, jag menar, jag ska säga. Om du kollar. Den löser upp, alltså det EMF-utslag var det. Det var stora EMF-utslag och det kommer synas sen på filmen också. Låt säga att den skulle studsa. Kolla, det händer ingenting. Det får inga utslag, det är bara temperaturen. Det var utslag på den. Okej, okay. Då stänger vi upp den igen. Gör så här då. För visst står den, alltså den står ju stadigt. Så här, den står ju stadigt. Fan, känslan fick upp din ansikte, ja. Det är alltså, ramlar den nu? Kan du få den att ramla igen? Kan du putta ner EMF-mätaren? Den köter ju samtidigt som den här. Ja, visst. Ja, jag såg att den lös upp på blått. Ja. Och blått innebär att det är EMF-utslag. EMF-utslag är att någonting är där och tar på någonting. Det ska vi betona sen när vi gör en film om det här. Det ja. Du måste dra ner här i slow motion. Ja, men alltså, du har ju kameran där. Den filmar ju, om inte vi står i vägen för den så filmar den. Inte andra gången. Och sista gången, ja. Den där filmar ju hela tiden. Temperaturen flyttar lite. Hallå? Fluga som håller. Jag som lät igår. Hallå? Finns det någon här inne med oss nu? Wow. Blinka oss. Blinka blått framför ditt huvud, Joel. Va? Framför mitt huvud? Blinka blått. Det var som en blå blinkning framför din skalle. Okej. Okay. Är det mig du vill kommunicera med? Kan du få mätaren där som står med siffrorna? Kan du ta på den? Om du tar på den så kommer det lysa upp. Lite blått sken. Då vet jag att du är här. Var inte blyg nu. Kan ni se oss här på pressgården? Hur mycket kraft krävs det för att stänga en dörr? Du puttar ner den där. Gör det för att du vill bli av med oss? Eller gör det för att vi får uppmärksamhet? Jag så låter det gå. Om du vill ha uppmärksamhet, putta ner den igen. Vi tittar på den just nu. Vi har ställt upp den. Putta ner den om du vill ha uppmärksamhet. Vill du kommunicera, putta ner den. En fluga. Den är väldigt störd av lamporna som är den här IR-lampan som jag. Ska vi gå in i gråterskan? Det tycker jag. Vi låter nästa kvar för att vi har ju en kamera som filmar så att, vi går vidare.
Som sagt, det var lite fegt av er att ni kan, eller att du inte kan trycka ner den igen. Som sagt, det är ingen snygg. Vänster i golvet. Ja, ska du gå in här? Ja, det är på väg. Ja. Ja, det här var intressant. Som sagt, kan ni vänta där så putta ner den. Här är neråt. Oh, någonstans är det vart jag ska. Här, gråter skulle ha satt. Ja, sätt på mig som är. Jag kan filma oss. Nej, men det är lugnt. Jag ska bara hitta en lite bra ställe att vara på. Typ där, ser du ut. Lampan gungar. Titta på lampan. Filmar du då? Filma lampan. Nej, filma lampan. Den gungar. Den gungar. Jag känner något i mitt hår. Jag reagerade. Var inte du som kom åt honom? Nej, jag är för långt. Jag sitter nu. Jag kände någonting drog över pannan. Så när jag tittade uppåt och kliade mig så såg jag den gungade. Jag skulle känt om jag kunde nå inte ens lampan. Jag håller på här, så här. Gungar den fortfarande? Jag är väldigt lite. Där sitter Johan. Jag hoppar ner bredvid. Vi ser den. Jag ser inte vart det är, men det är. Finns tre kvinnor i det här rummet? Det var jag som kom åt en grej med foten. Vad sa du detta då? Det var jag som kom åt en grej med foten. Ja, okej. Okay. Finns tre kvinnor i det här rummet? Är ni ledsna? Vad tycker ni om att folk kommer hit och undersöker att om det finns spöken, paranormala fenomen? Vad tycker ni om det? Är ni trötta på det? Är Tobias åt? Ja. Vill ni att vi ska gå härifrån? Lät ut det där. Ja, jag hörde också något så knäppljud någonstans. Ja. Ute i längre vardagsrummet. Var det någon som gjorde ett ljud ute i vardagsrummet där? Kan du vänta? Kan du få den saken som står på tullen där? Kan du få den att ramla ner? Varför gråter ni för? Kan vi få ett namn? Vad heter du? Är det på grund av något barn som har dött som ni är ledsna? Hallå? Kan han komma och sätta sig i soffan med mig? Det är jag som blir tappad med lite igen. Kom och sätta dig bredvid mig. Det är mage, va? Mm. Ja.
Sitter du i rummet med mig? Här i soffan? Eller ligger du i sängen med Tobias? Kan du få någonting att röra sig här inne? Lampan, någon gardin. Någonting. Jag vet att det krävs ganska mycket energi. Men försök. Kan du stänga en dörr? Öppna en dörr. Kom igen, försök att skrämma oss. Kan du säga vilken dag det är idag? Är det lördag idag eller söndag eller måndag? Kom igen, var inte blyga. Kan någon av kvinnorna säga sitt namn? Jag vet inte hur jag ska... Alltså vi har presenterat oss. Jag heter Joel. Tobias sitter där. Sofia filmar. Vi har varit runt och undersökt på massvis med ställen. Jag vet inte hur det funkar i energivärlden. Men finns det någon rykte av något slag i energivärlden? Så borde ni veta om oss. Vi heter Paranova. Vi undersöker paranormala fenomen. Och som sagt, är det någon grupp eller någon person ni verkligen ska prata med så är det oss. Och som sagt, det hur ska man säga? Vält någonting, gör någonting så vi vet att du är här. Eller att ni är här. Finns det ett liv efter döden? Ja, vi går vidare till nästa rum. Vi går i det rummet där saker ramlar. Jag går före. Ser du någonting? Ja, inte mycket. Inte ner för trattan, ner för trattan. Nej, jag trattar om den där och tittar. Vi satt ju här. Den här ramlade ner. Och sen jag ställde den. Ramlade en eller två gånger. Dörren smälte igen två gånger. Och nu har den stått här en tredje gång. En timme till en kvart. Mm. Och ingenting är hänt. Nej, ingenting. Jag går in i rummet här. Jag ser som vanligt ingenting.
Vi trampar av på tonen här, kan du säga till. Och för er som ser det här nu genom night vision så måste vi förklara det att vi ser absolut ingenting, men ni ser det jättebra i den gröna skärmen där. Men för oss är det helt totalt växtvart. Vart ska jag vara nu för att det ska... Vänta, där har du en fåtölj. Den är en fåtölj. Längst bort i hörnet så har du en fåtölj. Sofia ser heller ingenting utan att om hon inte tittar in i skärmen. Jag skulle nästan vilja ha med er och dörren. Vilken, ja. Men jag får bara, jag kan bara lämna mig emellan när jag kör. Vi kan göra så här. Jag kan ju sätta mig här borta. Ja, precis. Ja. Jag skulle nästan vilja ha med både... Ja, sådär. Sitt där och så får jag köra det. Nu ska vi se. Nu har jag med er. Nu är det. Då så. Är det någon som kan smälla en dörr eller någonting? Någon som vill skrämma oss? Vem är det som vill skrämma oss? Hallå? Jag kan inte höra vad du säger. Du måste prata högre. Min mage. Jag måste bara flytta mig lite så här. Kan inte få någonting att ramla så jag blir lite rädd? Är det så att du blir lite glad? Ja. Finns det någon pojke i det här rummet som är kvar här? Hör ni där borta? Nej, jag hörde ingenting. Nu var min mage. Jag hörde en liten dovsmäll längre bort. Kom upp för trappan nu och prata med oss. Ja, det är jag som låter. Rempodden, ingenting. Nej. Det står alltså nere i gungstolen nu. Ja. Inget. Tänk dig. I trappan lät den mycket. Ja. Tobias sådär, vad sa du? Vad sa du? Du sa, du bekräftade. Ja. Ja. Kan någon komma upp för trappan? Kan någon sätta sig i gungstolen där nere? Kan du sätta dig i gungstolen? Då kommer vi låta. Kan du sätta dig i gungstolen? Jag som flyttar handen. Vad sa du? Nej, jag som flyttar handen precis vid kameran. Är det okej om någon av oss går ner och sätter sig i rullstolen? Eller rullstolen? I gungstolen? Jag bara... Det är jag som ska. Ja, du börjar med det. Kan Tobias komma ner och sätta sig där? Vi kommer ner snart. Ni vet att det kommer bli en pizzeria snart. De ska riva det istället.
Och ni är så fega, ni är dorkar. Och så dörren åker igen, matematik. Alltså om det inte finns någonting som håller upp den, så då kommer den att åka igen. Och som sagt, jag ställer upp den ganska bra. Jag ställer den... Jag vill ju ställa den ändå ganska stadigt, men det är... Jag vet inte, ska vi ställa så här då? Det spelar egentligen inte, du vill inte åka i backen, det är man ser att det blir en reaktion. Vi ställer så här då. Och så nu... Nu har jag all möjlighet. Fast nu ser vi inte, nu står ju fåtöljen i vägen, nu ser man ju faktiskt inte den andra. Precis. Ska jag få stå någonstans? Ser du någonting nu? Precis, nu måste jag... Oj, hej! Där var du. Alltså, om den stolen flyttar sig så är det väl en sak. Nu kommer jag ställa den här lite stadigt på mitt knä så här. Men alltså, om dörren slår igen nu, så jag tycker... Om dörren slår igen nu, alltså den ska ju inte kunna... Alltså, då ska ju... Alltså, stolen ska ju glida på golvet. För det finns ju liksom ingen matta som tar emot. Så att den liksom... Och det ska absolut inte med utslag på IMF-mätaren heller. Nej. Om stolen bara glider. Ja, jag satt den också. Någonstans. Ja, men just att är det i mätan ramlar i golvet två gånger. Nu har du temperaturen på att gå upp och ner. Ja. Har vi bättre? Försök att stänga dörren igen. Jag menar alltså, när är det i mätan ramlar ner, det är ingenting annat... rörde sig av vad jag uppfattar som. Nej. Utan var ju både dansade och jag ställde den var ändå på blått så jag menade bara att den reagerade ju på någonting. Den har inte blinkat blått en enda gång. Nej, inte förrän då. Och så gör den när den faller. Ja, det precis. Ungefär som någon tapar den och slår den. Båda gångerna dessutom. Va? Båda? Båda gångerna som blinkar. Nästan 110% säker. Ja, återigen. Är det så... Och som jag utgår från våra kameror kommer jag kunna bevisa. Då var återigen dokumenterad någonting fysiskt eller vad ska jag säga tar på, slår ner den så att den lyser upp och sen ramlar den samtidigt. Samma plats som även dörren och stolen. Ja, precis. Gått precis. Igen med det är, kraft. Det är jävla, det kan inte vara en tillfällighet att dörren... Nej. Och särskilt inte om det är utslag på i mätaren samtidigt. Då är det ju väldigt, då är det ganska överväldigt. Alltså... Jag ställde upp EDI-mätaren. Jag ställde inte upp den så att den skulle vara enkel och liksom ramla. Den stod ganska stabilt mot dörren. Det stod så några minuter innan i alla fall. Vi var ju uppe och sprängde förbi flera gånger. Ja. Men spränger de följden bara ändå för att den stod ostad, då borde den inte ha lyst upp. Nej, precis. Nej. EMF-utslag samtidigt som det är ganska compelling. Alltså, det är ganska övertygande. Om du får blåa blinkningar i samband med det. Ja, men det blinkade ju blått som tusan och ramlade. Så att... Ja, jag såg det också. Jag såg när den liksom ramlade så såg jag att den löste till. Och som jag sa, jag slog igen i stolen. Och den, om det skulle vara så att den reagerar om man slår den in och den ramlar. Då skulle det lysa blått på en gång när jag slog den i stolen. Det hände ingenting. Precis. Det verkar som att det är någon som är för feg för att kunna slå igen dörren här. Kan du stänga dörren åt oss då? Vad var det som blinkade blått där inne i rummet? Jag såg det igen. Tidigare var det här vid dig när vi var här tidigare. Nu var det där inne. Ja, vi har ingen EMF-pump igång nu. Kan du stänga dörren? Vi kommer köra lite spirit box om ett tag. Där vi kommer ställa en massa frågor. Där ni kan, om det finns energi här så har ni möjlighet att kunna prata genom vår apparat. Ni kommer kunna kommunicera på andra sätt och vis också. Vi kommer antagligen kanske EDI-mätaren står kvar där.
Vi kommer kanske ha en EMF-mätare som lyser, det är en grön lampa som ni kan ta på. Om ni tar på den gröna lampan så vet vi att ni är där. Eller du eller ni eller ja, om ni är flera. Men det viktigaste är att ni kan kommunicera med... Det där var Tobias som snabblade. Ja. Det viktigaste är att ni kan kommunicera med oss via den här spiritboxen som kommer köra. Den låter ganska mycket. Men det är ingenting som är farligt. Utan ni har världens chans att kunna kommunicera med den. Vill ni säga någonting, prata genom den. Prata genom det vita bruset. Ja. Nu ska vi se. Det var inte jag. Det var inte jag. Jag hörde det inte. Det är klart och tydligt. Jag hörde det en bra smäll. Så här. Jag är helt övertygad om honom har det. Nej, inte jag. Nej, det var inte jag. Jag försöker inte ens låta. Nej, jag förstår. Jag försöker inte heller. Jag säger till. Har vi någon med oss som gjorde en utandning här nyss? Vi gick alldeles strax här. Ska vi köra någonting i sista rummet där hon är? Vi har inte varit där innan, till vänster. Det är bara där. Ja, vi kan gå in där snabbt. Ja, vi går in där snabbt. Akta den här bänken nu då. Ja, nu kommer vi. Sitter någon här? Det är jag som går och det knakar ganska mycket i golvet. Åh, vad skönt. Jag skulle vilja sova här. Är det okej om jag sover i den här sängen? Vad sa du? Finns det någon här i rummet? Finns det någon barn kvar i det här rummet? Jag som flyttar lite min arm. Hur många energier finns kvar här? Jag också. Hur många energier finns här? Säg en siffra. Där är min mage. Hallå? Kan du stänga dörren? Du blir väldigt imponerad om du kunde stänga dörren igen. Kan du komma och sätta dig vid sängen här med oss? Lägg dig eller sätt dig på sängen.
Vad är det du ser? Är det något blått blinkande sken eller nu, vad är det? Nu var det ingen blått blinkande. Det har jag sett tidigare. Nu var det något som blinkar helt vitt där inne. Det är precis samma sak som jag ser hemma i Blanien. Nu är jag så skrattar. Ja. Jag kan ju sätta den här på sängen igen eller är mycket... Ja, sätt. Jag sätter den här. Så... Sofia har känt en kyla här. Är det någon som har varit nära Sofia här i sängen? Välkommen röst. Ja. Sätt dig på sängen du med så får jag med dig på båda. Som sagt, Sofia har fått EMF-utslag här och känt kyla samtidigt. Har vi en man med oss som har varit bredvid Sofia här? Alltså var här i sängen, du kan inte komma tillbaka. Kom och sätt dig här och lägg dig här med oss igen. Vad heter du? Vad heter du? Hallå? Här. Om jag ställer ifrån med den, kommer ni fram och prata då? Har vi någon intelligent energi med oss här i rummet just nu? Jag vill klippa ner den här bjuden igen, det som var här för en liten stund sedan. Hallå? Kan någon intelligent ropa hallå? Kan någon säga hej? Finns de tre gråterskorna uppe på övervåningen? Finns de där? Om jag flyttar mig härifrån, då vill mannen komma fram till Sofia då? Kan du sätta dig Sofia så där du ses? Jag får rösta, men det är en så jävla sak som har hört. Jag vill hellre att du sitter här än att Tobias sitter där. Kan du säga vad du heter? Kom och sätt dig på sängkanten med mig. Hallå? Kom och sätt dig på sängen. Har vi en präst med oss här? Hallå? Finns det någon som vill säga sitt namn? Kom. Det är därför inte där. Det är så otroligt svaga just nu. Kom och lägg dig på sängen.
Finns det energier i det här huset? Har vi något barn med oss här nere? Var det en massa barn förut så verkar det inte vara ett barn. Nej, du hade ju en massa EMF-utslag förut. Jag kommer att sätta på sängen med dig. Sitt här och räkna på min hand. Jag får en annan efterpå. Jag tar rullstolen sen. Vill du väldigt gärna komma och sätta på den? Rullstolen, ja. Kom hallå. Finns det någon som kan säga hallå? Eller god dag kanske? Vad heter du? Just det, ingenting här inne som kommer att köra. Hallå? Vad heter du? Kom närmare, det här saker som låter är inget farligt. Det är bara så att vi ska kunna höra vad de säger om dig. Försök säga vad du heter. Hallå? Helt tyst. Den välkända, eller ska jag säga, domstolen. Så folk säger att de blir utkastade från, eller ska jag kalla det för mig. Eller GD i natten här. Flera präster ska tydligen ha. Ja. De blir utslugna ur det här. Precis. Är det okej om vi sätter oss i stolen här? Det är en fin, fin gungstol. Ja, det är visst lätt som jag. Lite. Vi svarar lite. Ja. Har vi en man med oss? Alltså, ena rummet 0 här direkt. Mm. Vi tackar så mycket för att ni försöker prata. Kan ni se att vi står här? Har vi en präst med oss? Vad heter prästen? Vad heter du? Vad heter du? Vinkar, titta. Ja, du ska knappt ner mig förut i sängen, eller hur? Och du går upp. Det är ganska hårt att slippa ner bredvid en dam utan att presentera sig först. Så du kan minst säga vad du heter.
Vad heter det? Hallå? Finns det energi här på herrgården? På prästgården, ursäkta mig. Har Erik Lindgren bott här? Oj, nu. Kan det bli? Har vi någon med oss? Kan ni höra oss? Hallå? Är det okej att sätta mig i gångstolen? Är det okej om vi sätter oss här och gungar lite? Vill någon av er sätta er här? Blinkar på din ögon. Ganska kraftigt. Kan någon ropa hallå? Alltså det är helt tyst nu. Va? Vill att vi ska gå härifrån? Ska vi gå upp en våning? Vi går vidare till den här våningen. Mm. Ja. Någon med oss i trappan? Jag har svårt det. Finns det någon präst som fortfarande går här i trapporna? Kan ni se oss här i trappan? Jag toppar den röda lampan som lyser nedanför. Mina fötter, den var tyst väldigt länge nu. Men då får den börja låta igen. Har vi något barn som springer runt i trappan fortfarande? Trappan, säg vad du heter. Vad heter du? Gå vidare mot övervåningen där dörren slog en 2-3 gånger. Två gånger i alla fall. Vi börjar med gråterskornas rum då. Det tycker jag. Kom, vi sätter på sängen.
Ja, vi får bara se vad det går med. Ja. Vi är tillbaka här i gråterskornas rum. Har vi någon kvinna med oss här just nu? Hallå, kom fram och prata nu. Jag sitter här mitt emellan mig och Tobias, sitta du vill. Kan vi komma och prata lite? Tom säger vad du heter. Kan du säga något om våra namn då? Vad heter jag? Kan du säga mitt namn? Vad heter jag då? Kan du säga mitt namn? Finns gråterskorna kvar här i rummet? Det är otroligt tyst då. Det var ju några ord där nere som vi fick. Sen är det helt tyst. Och här inne fick vi tidigare vid live. Ja, precis. Snälla, kom jättegärna fram och prata. Jag får gå fram och prata om de här sakerna som jag har lagt på bordet. Det går jättebra att bara komma och undersöka dem. Jag får titta på dem hur nära det är. Prata igenom den här. Och inte vara rädda, det är bara att komma fram och prata igenom den här. Jag vill jättegärna få kontakt med gråterskorna. Har vi någon här? Hallå? Kan någon prata genom den här? Där, kvinnor upp. Ja. Ja, ja, ja. Det lät typ som svenska, tycker jag. Ja, det lät som någon. Ja. Jag lägger den mitt på sängen här. Det är någon som vill lägga sig på klubbarna. Vi vill som sagt bara väl. Vi blir jätteglada om vi kan få prata med er. Oj, sängen. Titta. Kom. Ligger på sängen här, på kudden. Är det någon som är på sängen här med oss? Hallå? Får man lägga dig på sängen? Du kan lägga dig på den där lilla kudden som är där. Eller flytta på den igen om du inte vill ligga på den. Kan du berätta vad du heter? Finns Jenny här? Jenny! Är du här?
Finns det någon präst? Finns det någon präst som har varit elak mot kvinnorna här i huset? Finns det något litet barn som är kvar här? Är det någon som är här inne och gömmer sig? Är det någon som gömmer sig här inne? Jag stoppar den gröna lampan. Du kan putta bort sakerna på sängen om du inte vill ha dem där. Vi puttade ner dem förut, så ni kan putta ner dem igen. Hallå! Kan ni höra oss? Är det okej att vi här undersöker? Stoppa den gröna lampan så går vi härifrån. Gör så här som jag gör nu. Jag går fram handen, så tar du bara så här. Lutta lite på den. Och någon av de här grejer med fingrarna bara. Eller slå lite sängen bredvid. Det finns ingen som vill prata igenom den här svarta maskinen här. Försök att prata igenom den här. Hallå? Det är sant att det kommer någon grupp här där, men det är så utavhängande. Så. Ja, jag hörde inte vad som. Nej, inte jag hörde. Lasse, Torleif, eller? Nu börjar det bryta lite. En gång till, vad sa du för någonting? Lasse. Har vi en kvinna med oss här i dörröppningen? Goddag, har vi någon med oss? Hallå? Ska vi lämna det här rummet? Nej. Vi kan stanna här om du vill. Ja, titta på plats som dig. Vi måste komma fram och hålla tag på de här grejerna som jag håller i. Den gröna lampan eller siffrorna. Inte ett vanligt nej, utan nej. Kvinna. Vi stannar gärna kvar. Kan du säga vad det heter då? Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Stämmer att ni är ledsna? Branden? Det är kvinna igen. Ja. Har det brunnit? Jag tyckte att de sa branden. Är det någon som är ledsen för en brand?
Han har blivit förstört. Säg ditt namn istället. Vad heter du? Säg ditt namn, så måste vi gå härifrån. Gå. Är det någon som stängde igen dörren här för oss förut? Stängde någon dörren här förut? Jag ställer det. Hallå? Fönstret låter. Va? Vad var det som knakade? Var det du som gick då? Nej, jag gick inte. Hörde du detta? Nej. Jag hörde, Var fan kom det ifrån? Jag fick en del av förslag samtidigt. Du fick det samtidigt. Fan, jag ser ingenting. Jag hörde klocket. Det var utslag samtidigt. Ja, okej. Har vi någon med oss här just nu? Kan någon tala igenom den här? Vad sa du? Det rör sig lite. Har vi någon präst med oss här uppe nu? Alltså, man ser ingenting alltså. Har vi någon präst med oss just nu? Vi sveper den här kan jag. Jag knarvade under. Och så, jag kan inte gå. Alltså, det lät ungefär som att liksom, en bräda som knarrar om att trycka ner den. Ja, precis. Men jag hörde det också. Men jag fick ju ett slag samtidigt. Ja. Så jag kollade så att vi ville ta det. Vem stängde dörren här förut? Du såg att du gjorde det. Att du puttade ner våra mätare från portföljen. Vi skulle gärna vilja... Vi är inte arga för det, vi gör ingenting. Vi är jätteglada att du gjorde det, men vi vill gärna att du säger vad det heter. Vad heter du? Säg vad det heter. En gång till, lite högre. Väldigt svårt att höra. Vem är du? Vem är du? Där var jag. Är det du som låter? Nu var jag som lät. Det var exakt sånt där som jag hörde förut, men ja, det måste öppna någonstans. Det var inte jag. Ja, okej. Okay. Jag stod still mer och mer, så att... Ja, men det gjorde jag. Nu flyttade jag foten, det kanske... Det var jag igen. Här är någon bra. Okej. Okay. Ja, vänta. Här någonstans.
Ja, den har plankan i alla fall. Hallå! Jenny, är du med oss, Jenny? Kan du säga ditt namn? Ingen som sitter här som vill prata. Hallå? Kan du få dörren att stänga sig igen? Slå igen dörren! Kan du testa att slå igen dörren? Du blippar temperaturen, så var det. Mm. Finns det ingen präst som är kvar i huset som gillar att vara här? Stämmer det att ett barn är begravt utanför huset vid husknuten? Har ett barn dött här och blivit begravt utanför huset? Lät som något, va? Ja. Det lät som en kvinna, men jag hörde inte något. Det är ni kvinnor som måste berätta sanningen om barnet. Vi vet ju ingenting, vi har bara hört rykten. Stämmer att ett barn har blivit döpt och begravt här nere under huset, bakom husknuten? Kan ni bekräfta att ett barn är begravt här vid huset? Hallå, har vi någon kvinna med oss? Kom igen nu då! Kan du säga vad vi heter? Finns det någon präst här med oss? Existerar Gud? Finns Gud? Kom igen. Vi kan putta ner någonting från stolen där. Putta ner grejen där, stäng dörren. Det gör inget om stolen hamnar på Tobias. Han blir jätteglad ifall han gör det. Eller hur, Tobias? Kan inte någon komma fram och bara presentera sig? Säg hej eller ert namn. Jag hörde det. Var någon som gjorde ett ljud här i huset nyss?
Ska vi gå in till rummen här? Det tyckte jag lät som någonting. På vänster sidan. Jag vet inte, jag tyckte det lät som någonting från vänster sidan, men ja. Som sagt, man ser ingenting. Den är lite lättputtad här, så vill man putta ner den får man jättegärna göra det. Det är jättekul ifall ni gör det. Och den här också. De, står där på kanten, du får jättegärna putta ner den på dig. Oj, klart jag var för dig. Ja, sitter ett av sovrummen här på övervåningen. Har vi någon med oss här inne? Vi kan inte rymma sig inne. Hallå, hallå! Är det någon här inne? Vi vore jätteglada om ni kunde stänga dörren av oss. Vi glömde stänga dörren när vi gick in. Stäng dörren åt oss då. Det är så tyst och intressant. Hallå! Stäng en dörr! Stäng dörren, vi glömde stänga när vi gick in. Jag ska putta ner någon av grejerna på nattesbordet så stänger jag och stänger dörren själva. Tidigare idag så var det flera röster som försökte kommunicera med oss genom den här. Vi skulle jättegärna vilja att ni kom tillbaka och pratade genom den här igen. Finns det själar här i huset? Kvinna som är med oss här nu. Ett slag på ena knappen. Är det någon som tar på ena knappen? Försök att svara här, Janne. Har ni tagit BMF-mätaren tidigare ikväll? Har ni fått lampor att blinka upp där? Vill ni att vi ska gå ut ur det här rummet? Var en kvinna va? Rätta på engelska. No. No. På engelska. Nej. Nästan dialektaktigt. Ska vi gå ut ur det här rummet? Är du, vill ni det? Är det okej om vi går till rummet bredvid här intill?
inomhus. Det är en tavla på en pojke i rummet intill. Är det okej om vi går in till det rummet? Elisabeth. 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 Eller? Mm. Jag hörde inte. Hon är en tydlig kvinnoröst. Ja. Lät som Elisabeth. Jag måste lyssna på det. Kan kvinnorna följa med oss? Vi gillar ert sällskap. Vi märker att ni försöker kommunicera. Sätta mig lite lämpligt här med kameran. Nej, den där på kudden. Ja, precis. Skriv nej. Ja. Var ställer vi den här? Ja, på bordet. Ska vi läsa kartorna? Det kommer någonting ska läggas på kudden då. Hallå? Finns det någon här? Har vi något barn i det här rummet? Finns det någon pojke som vill komma fram och prata? Kan pojken komma fram och prata med oss på bilden här på väggen? Kan du stänga en dörr? Pojken är på väggen. Kan du stänga en dörr? Om du finns här. Vi vet att pojken på tavlan inte är någon som har bott här i huset. Men en vän till oss ställde en fråga här för länge sedan. Vad pojken heter på tavlan. Och då fick hon namnet Bosse. Finns det någon Bosse här med oss? Har vi någon pojke som heter Bosse som är här? Jag säger ditt efternamn också. Hallå? Och en kvinna som dog här i huset vid barnafödseln. Hon dog när hon skulle föda sitt barn. Finns den kvinnan kvar som dog här i huset? Är du här? Kan ni se oss här inne? Kan ni höra oss? Åh, kalldrag. Vad kallar du? Hur kallar du? Vad sa du? Hur kalldrag? Kalldrag? Ja. Kallt. Mm. Finns det inga energier här? Ett nej hade ju varit väldigt skönt att höra nu. Nej, finns det inte. Finns det inga själar här?
Där någonstans. Här. Det känns som här. Mm. Hallå? Du måste kunna tänka sig ett barn då. Tänk din hand lite grann, Johan. Det är fylld av mina. Längre ner. Ja, det är blå. Det är blå. Ja, jag tror att jag kommer för nära den här bara. Kommer för nära fri. Så... kan någon säga hej? Har vi ett barn med oss här? Kom och sätta på mitt knä här. Här kan du sitta. Jag känner att jag har mina fingertoppar. Jag känner ett kyla. Alltså. Ja, här. Här är det klart. Är du här? Kan du säga någonting genom den här maskinen? Kan du försöka prata genom den här maskinen? Men inte på den. Jag kanske känns det. Men nej, det blir kallare. Tre handen där, det är min hand. Mm. Hallå? Kan du säga hej? Den var svår, men den var ändå kraftfullare än tidigare. Spekulera? Vad sa ni? Jag ska lätta lite som vad sa ni? Jag lät väldigt... Jag känner att jag har fält den. Jag har min hand precis under ena flätan. Det här är inte kallt. Har vi någon här? Är det någon som gömmer sig? Är det någon som gömmer sig under sängen? Har vi ett barn med oss? Bosse med oss. Han är ute. Han är ute. Ja, han är ute. Ja, mycket möjligt. Utari. Jag vet inte. Är du här, Bosse? Hur är det kallt här? Så här. Ja, visst. Så här. Ja, visst. Här, jag känner. Bosse, är du med oss? Du är jättegärna att prata med oss här. Är Bosse här med oss? Bosse, kom och ta min hand om du känner dig ensam. Kom och ta min... Ja, jag sa ju det. Jättekallt. Kom och ta min hand. Kom och ta min hand så går vi härifrån. Bosse? Är du rädd för oss? Kom och ta min hand då, Bosse. Det
men han kan pila spet också med din vän. Kommer något ord då bara? Ja. Gömmer du det, Bosse? Är du här i rummet med oss, Bosse? Ja eller nej? Jag tror inte att det. Är du bakom mig, Bosse? Jag känner att det blir kallt bakom mitt huvud, helt plötsligt. Vad är det? Hallå? Kan du höra mig, Bosse? Det är alldeles kallt bakom mitt huvud. Tack. Kan du höra mig? Kan du se vad han ligger på just nu, Bosse? Eller om det finns någon annan energi här? Vad ligger jag på just nu? Oj, utslag. Oj, kraftiga. Bosse, är det du som tar på den här gröna lampan? Bosse, är du kvar i huset? Är du fast här? Vi vet ju som sagt inte om du heter Bosse. Vi har bara hört det som sagt från en vän och kollega som har fått in namnet Bosse här. Men om du heter något annat får du gärna berätta det för oss. Kan du inte säga ditt namn? Snälla. Är det någon av kvinnorna som pratade? Kan du säga någonting? Vad sa du? Snälla, säg någonting in i den här maskinen. Hallå? Har det hänt någonting hemskt? Är det därför ni är ledsna? Här, prata här. Har det hänt någonting? Ja, vi går en runda till då. Kör lite SP11 igen. Jag får en del utslag här, men det är... Har du lite fack på den här då? Ja, antagligen. Det där är ju vibrationsgrejen. Ja, vibrationsgrejen. Så att den där låter ganska mycket också. Så att jag... ja. Hallå? Har vi någon med oss här? Jag såg det. Hallå? Det knakar i golvet. Ja.
Oj, nu så. Nej, inte ännu mer. Jag står för nära. Ja. Ja, men de har kvinnorna med oss. Det är ingen som vill prata. Som sagt, det knakar väldigt mycket i golven när man går här, så det är ingenting som skärmar mig. Finns det någon här inne som kan se oss? Ja, ah, okej. Okay. Det lät som från bakifrån. Ja, sorry, nej, det var jag som tog bort den. Vi går in. Vi går in! Det var en som hörde. Där kommer en kvinna upp. Ja, jag hörde. Är ni här, kvinnorna? Lite rustig också. Vill någon av kvinnorna komma fram igen och prata med oss genom den här? Kan någon av kvinnorna komma fram och prata lite? Ingen som vill prata. Hallå? Någon kanske kan säga hallå? Ja. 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 Hör du? Tack så jättemycket. Jag tyckte han sa tjena. Nej. Ja. Jättefin ja. Hör du det? Tack så jättemycket för att du svarade. Jag skulle jättegärna vilja veta vad du heter. Kan du säga vad du heter? Vad heter du? Vad heter du? Det är Jenny. Kan kvinnorna komma fram och berätta om det där barnet som har... Vi är begravt här utanför huset. Stämmer det? Hur många kvinnor finns här i det här rummet? Hur många kvinnor finns i det här rummet? Det är en vinka block här. Det är en vinka block. Kan någon ropa hallå? Vad sa du för namn där? Joel eller Joel sa du. Sa du Joel? Ja, visst fan sa du Joel. Var det en kvinna som pratade nyss?
Kan du komma och ta på apparaterna framför mig? Kom och knacka på bordet, gör någonting där. Jag vet att du är där. Är du ledsen för någonting? Har det hänt något hemskt här? Är det därför ni är ledsna? Ni är rädda för oss. Hallå. Ja, jag funderar på en soffa. Jag har sagt mitt namn nu. Jag har sett namn till. Kan du säga mitt namn? Vet du vad jag heter? Kan du säga Sofias namn? Du säger mitt namn. Sitter någon kvinna här bredvid Joel? Jag kommer att tyda som ett nej, men jag är så... Sitter en kvinna här bredvid Joel? Har ni bott i det här rummet eller? Eller är det bara en kvinna som har bott här eller? Vilka faktiskt? Ja, det har lärt som ett ja eller någonting som... Är ni fast här eller? Har ni fastnat här? Vill ni ha hjälp härifrån? Är det någon av er som behöver hjälp härifrån? Är ni alltid i det här rummet? Är ni här hela tiden? Förstår ni att de som har det här huset, de hyr ut huset för jättemycket pengar. Att folk ska komma hit och kolla om det spökar eller inte. Tycker ni att det är bra? Är det okej att tjäna pengar på er? Är det jobbigt med så mycket människor som kommer hit och undersöker och bor här? Är det jobbigt? Mm. Ja.
Ja, det är svårt att höra. Jag tror hon lät som mamma, men... Amma eller mamma? Är du fast här, Elisabeth? Vänta, den är alltså jätte eller? Men följde du med oss hit? Elisabeth, vill du ha hjälp härifrån? Det känns som att jag har kontakt med en kvinna här. Mm. Jag vet inte, men det, jag får den känslan. Mm. Elisabeth, vem är du? Elisabeth, bor du själv i det här rummet? Jag som låter. Sitter du i soffan just nu? Elisabeth? Sitter du i soffan? Bor du själv i det här rummet, Elisabeth? Tidigare var här och Elisabeth sa sitt namn och frågade Elisabeth, kan du se oss? Hon kom på 2 timmar sedan. Då sa hon, och nu så hör vi alltså det är lite så här diffust, men Elisabeth, vi känner på oss att det är det vi kommunicerar med. Heter du Elisabeth? Eller? Jag tycker det lät som hon är. Alltså det är svårt. Alltid så... Är det här du brukar sitta? Elisabeth. Finns det en man här som försöker tala för kvinnorna eller? Är det en präst som är här också? Okej, Elisabeth, är ni rädd för prästen? Hallå, Elisabeth, kan du säga hej? Då har vi bara några minuter på oss innan batteriet dör. Vi går vidare på det. Vi går till nytta rummet där. Vi är en sista försäkare i stolen. Vart då för? I stolen. Ja, Elisabeth. Får gärna följa med oss och prata om du vill. Eller så stannar du kvar här om du vill vara här. Följer du med, Elisabeth? Hallå? Kan någon ropa hallå? Du som stängde igen dörren här förut. Är du kvar här uppe? Kan någon komma fram och säga sitt namn?
ingen präst som vill ge sig till känna. Det lät som vilken. Erik, är du här? Det lät som vilken. Erik, är du här? Är du här? Är du här? Känner du igen några röstning? Ja, lät som igen det eller? Ja, lät som igen. Är Jenny här? Vi hade inga större förväntningar när vi åkte till Borgvattens spökprästgård, utan såg platsen mer eller mindre som en kommersiell plats då det handlade om paranormala fenomen. Natten när vi gjorde vår undersökning var livlig med massor av upplevelser och aktivitet. Vi upplevde till exempel en dörr mot gula rummet som slogs igen flera gånger utan någon orsak. Stolen som varit upptryckt mot dörren under flera timmar föll två gånger till golvet utan någon förklaring. Tyvärr så hade vi inte hunnit få upp vår utrustning, utan det blev personliga upplevelser. Vi kom dit för att undersöka prästgården som bedrivs i kommersiellt syfte för att se vad som lockar nyfikna människor. Fanns det någon sanning angående personer som kastas ur gungstolen? I början så upplevde vi saker så att jag mer eller mindre nästan blev religiös, och då hade vi inte ens påbörjat vår undersökning. När vi undersökt med videokameras mikrofon så ska ni veta att det är oerhört svårt att fånga EVPs. Men när man väl gör det så är det mer eller mindre det bästa som finns. När vi pratar om vår utrustning så ramlade vår EDI-plusmätare ner två gånger, men en av gångerna så stod den dåligt placerad på ena kanten, så vi räknade inte det som paranormalt. Vi lyckades även fånga den fallande EDI-plusmätaren via vår webbkamera som stod en bit bort. Vi försöker alltid ställa relevanta frågor, som till exempel: varför gråter du för? Kan du säga ditt namn? Är det något barn som har dött som orsaken till att ni är ledsna? Det är oerhört viktigt att ha en röd tråd då det gäller frågorna och svaren. Spiritboxen var tyst i början, men började efter ett tag att kommunicera. Första rösten vid gungstolen är svår att höra. Det känns som att det finns någon typ av energi i rummet i närheten av gungstolen där vi får kraftiga EMF-utslag. Kan ni höra oss? När det handlar om EVPs så kan det bli mycket spekulerande då man ibland är osäker på vad som sägs. Ibland så hör vi direkt vad som sägs, men ibland så hör vi även fel. En av våra mer personliga upplevelser är när dörren slår igen bakom oss och man hör tre olika ljud. Först hör du dunsen då stolen slår ner i golvet. Därefter så hör du dörren stängas. Men det mest intressanta är det sista ljudet där låts någon drar i dörren för att verkligen se till så att dörren är stängd. Lyssna på detta, som vi tyvärr inte lyckas fånga på film, men däremot på ljud. Vänta, det var ni som stängde dörren bakom mig? Nej. Jag trodde ni stängde dörren för att inte störa mig. Nej, skolan flög. Jag stod. Vi upplevde även att det fanns spökkyla, och då speciellt på övervåningen. Kan denna kyla associeras till ett barn då kylan finns längs golvet? Detta är alltså dokumenterat i det gula rummet.
Sammanfattningsvis så kan man säga att på bottenvåningen så verkar det finnas en del energi, och då speciellt i rummet runt gungstolen där vi får kraftiga EMF-utslag. Vi hörde även fotsteg då vi stod i trappan på bottenvåningen. Dessa är svåra att höra, men det lät som att någon gick på övervåningen. Jag hörde också. Vi får även kraftiga EMF-utslag i gråterskornas rum, men även det är svårt att veta vad det kan vara. Vi hör även knäppljud då och då i huset, samt en utandning i vardagsrummet. Kan det vara prästen som eventuellt är trött på våra frågor? Nu ska vi se. Vi får till exempel EVP som: ska vi lämna det här rummet? Och vi får svaret nej. Vill ni att vi ska gå ut ur det här rummet? Namnet Jenny dyker återigen upp under vår undersökning. Finns det något samband med hennes närvaro, eller är det en ren slump? Erik, är du här? Det lät som vilken. Är du här? Känner du igen den här röstningen? Ja, lät som igen den. Vi hade tidigare på kvällen även en livesändning där vi gick runt med vår spiritbox, där de mest intressanta EVP:sen kommer finnas med på vår live 2017-video som kommer i december. Men vi har tagit med tre av dem vi anser var riktigt bra kvalitet. Här kommer de. Varför gråter du för? Är du ledsen för någonting eller? Ja. För någonting eller? Ja. För någonting eller? Ja. Ja. Men det var ju mans. Kan du se min hand? Ja. Ja. Ja, tydligt. Finns det en präst som har bott här? Som heter, eller hette, Erik Lindgren. Har Erik bott här? Ja, vadå? Ja, vad? Ja, vadå? Ja, vad? Ja, vadå? Ja, vadå, sa han, tyckte han. Ja, vadå, tyckte jag. Jag tyckte han sa, ja, vadå? Thank you.
Sammanfattningsvis så kan vi lugnt konstatera att Borgvattens spökpressgård lever upp till sitt rykte då det anses vara hemsökt. Oavsett om man ser skepnader eller om man känner att något blåser en i nacken så är detta ingenting att vara rädd för. Det finns energier där och oavsett om man bestämmer sig för att övernatta eller undersöka där så får du räkna med att du ej är ensam. Borgvattens spökpressgård är en av våra topp tre när det handlar om hemsökta platser vi undersökt i Sverige. Detta är ett ställe att uppleva om du är intresserad av paranormala fenomen.